I Luleå håller den internationella flygövningen Arctic Challenge på att avslutas. Härifrån startar amerikanska F-16-plan, svenska gripar och schweiziska F-18-plan. Men bara 12-13 mil bort så pågår en annan militär verksamhet där Sverige faktiskt tjänar pengar. När man talar om affärer i försvarsvärlden så brukar man påpeka att kunden vill ha pang för pengarna. Men här på robotförsöksplats Norrland i Vidsel utanför Älvsbyn så är det istället svenska staten som får pengar för panget. Robotförsöksplats Norrland, RFN, lyder under försvarets materiellverk och sen kalla kriget tog slut så har en omfattande internationell testverksamhet utvecklats här. Mats Hakkarainen är tidigare pilot i flygvapnet och nu chef för RFN. Han ser hur den internationella verksamheten har vuxit om den svenska. Ja, den har ju blivit omfattande. Det är precis som du säger att det var ett skifte för 10-15 år sedan. Och idag så har vi då ungefär 60% utländska gäster här och 40% är ju Sverige här då med Försvarsmakten, Försvarsmaterielverk och svensk militärindustri. RFN drar in ungefär 100 miljoner per år på att låta utländska flygvapen och försvarsindustrier testa sin utrustning här. Men det kommer inte att stanna vid dagens nivåer. Vi kommer att bygga ut dels flygplatsen då, vi kommer att utöka infrastrukturen så vi kan ta emot mer gäster. Och sen kanske vi inte kommer att kunna öka antalet prov per vecka direkt. Däremot så kommer vi att kunna ta hand om mer kvalificerade prov genom att vi byter ut vår provutrustning. Det som lockar utländska aktörer är att det är Europas största testområde över land. I övriga Europa utför större delen av testerna till havs, vilket är mycket mer komplicerat eftersom utrustningen efter testerna måste spåras och bärgas i havet. Och för Mats Hakkarainen och personalen ser framtiden lovande ut. När om- och utbyggnaden är klar så räknar Försvarets materiellverk med årliga intäkter på 220 miljoner från utländska gäster. Det är fantastiskt bra för provplatsen men även för området runt omkring oss och Norrlands inland.